Ja, precis jag slutade gymnasiet så åkte jag till Paris. Och så bodde jag där 1 år. Och jag kunde inte prata speciellt mycket franska innan. Så när jag kom till Paris, då lät det så här. Ni har varit med om det allihopa, för när ni kom till Sverige så lät det precis så. Alla bara prata, förstår ingenting. Och när jag kom till Frankrike så tänkte jag så här, hur ska jag lära mig ett språk snabbast? Från att jag kunde kanske, vi säger att jag kunde 400 ord. För jag hade läst franska på gymnasiet. Men 400 ord var ungefär max. Jag bestämde mig för att jag skulle lära mig franska supersnabbt. För jag var ju tvungen. Hur gjorde jag? Jag tog en helt vanlig fransk bok. Alltså en helt vanlig fransk roman. Så här tjock. På biblioteket, precis vid ingången, så har ni en hel låda med böcker. Där det är utgallrade böcker. Det betyder att det är böcker som biblioteket tänker slänga. Ta en sån bok, vilken som helst, spelar ingen roll. Sen börjar ni översätta. Jag hade en ordbok där jag slog i. Jag tog första meningen. Och sen tänkte jag så här, okej, jag lär mig om den här boken måste innehålla alla de vanliga orden som jag behöver. Jag tog ett helt vanligt block. Och sen delade jag upp blocket i en sida. Sen skrev jag det franska på den här sidan. Sen översatte jag där. Hela boken på 350 sidor gjorde jag exakt så här. Då skriver ni svenska på ena sidan och ert språk på den andra. Sen börjar ni med att titta på svenskan och översätta till ert språk. När ni kan det riktigt bra, då vänder ni och översätter från ert språk till svenska, för det är det som är svårt. Jag skrev en hel sån här A4 per dag. Det blev ju inte så mycket, för det blir inte så många meningar när det bara är ett halvt blad. Och sen övade jag. Först från att jag kunde översätta från franska till svenska, sen från svenska till franska. Alla ord som var svåra gjorde jag så här med. Jag hade lappar överallt. Lappar är så himla bra. Därför att om vi säger på den här sidan som jag har här, så är det några ord som är extra svåra. Då skrev jag upp franska på ena sidan och svenska på den andra. För jag skulle ju vilja att ni skriver minst 50 lappar per dag. Vi säger att om inte ni klarar era studier, om inte ni lär er svenska, om inte ni får godkänt, ja, då får ju ni åka hem. Så för er är det ju enormt mycket viktigare än vad för mig. Jag är inte speciellt smart, men däremot är jag envis. Jag satt upp ett mål, en sån här sida om dagen, en sån här hög. När jag väl hade skrivit upp alla orden på lappar, så hade jag ju lappar överallt. Det här är ungefär 120 ord. Då gjorde jag så här. Att då gick jag först igenom dem så att jag tittade på det franska. För det är lättare att översätta till svenska. Alltså från franska till svenska än från svenska till franska för mig. Och sen så körde jag dem på kvällen. Det går jättefort med lappar. Och då tittade jag så här. Kan. Det här är min kan-hög. De kan jag. De kommer jag ihåg. Och sen körde jag så här. Till slut så kanske jag hade en sån hög med kan-ord och en sån hög med kan-inte-ord. Då
jag inget mer på dem. Då tränade jag bara på dem. Och så körde jag de här tills jag kunde dem. Vart jag än gick någonstans så hade jag i fickorna så hade jag så här. Det här var min kan-ficka. Det här var min kan-inte-ficka. När jag satt på bussen, då gjorde jag så här. Upp med lapparna. Träna. Och sen så fort jag kunde dem, då stoppade jag ner dem i kan-fickan istället. Och de jag inte kunde, de hade jag fortfarande kvar i kan-inte-fickan. Så jag hade alltid en kan-inte-ficka och en kan-ficka. Sen skrev jag upp grammatik. Så då hade jag, här var mina grammatikfickor. Så här hade jag kan inte grammatik och kan grammatik. På 1 år hade jag bestämt mig, skulle jag prata flytande franska. Hur många ord måste man kunna för att kunna ett språk? Om ni ska förstå en helt vanlig dagstidning och kunna läsa och förstå alla ord så är ni uppe i 25-30 000 ord. För att ni ska kunna förstå vi säger alla läroböcker i alla ämnen så kanske ni måste uppåt 50 000 ord. Och för att komma upp i 50 000 ord, för mig var det inte fråga om liv och död. För er är det fråga om liv och död. Alltså skulle någon säga så här till mig, ja Marie, om inte du klarar skolan så får du åka till det land som inte jag vill vara i, för där är det risk att jag blir skjuten. Tror ni att jag skulle lära mig mer än 100 ord per dag då? Ja. Den enda som är ansvarig för just er inlärning just nu, det är ni. Och ni kanske bara har 13 månader på er. 13 månader för att lära er ett språk. Men då kan vi börja tänka. Okej, lär ni er ett nytt ord per dag. 365 ord per år. Lär ni er 2 ord per dag så är det 700 ord per. Om ni lär er 10 ord per dag så är ni uppe i 3650 ord på ett år. Om ni lär er 100 ord per dag så är ni uppe i 36 000 ord per år. När jag lämnade Frankrike efter 10 månader så kunde jag 30 000 ord. Nej, det är det som är grejen. Jag är inte smart. Jag är envis. Hon hade mål. Och då frågar jag er, har ni ett mål? Någon utav er? Ja. Alla har ett mål. Så då undrar jag, varför lär ni er inte 100 nya ord per dag? Byt ut tv-tid. Byt ut telefontid. Byt ut speltid. Alltså för er är det så otroligt viktigt. För er är det liv och död. För mig var det inte liv och död.